Då är Lina tillbaka igen. Berätta för oss vad som gäller på färgfronten i år. Mm. Det som är så himla kul i år är att det är så väldigt, väldigt mycket färg. Det är jätteroligt tycker jag. Och jag hoppas verkligen att folk kommer våga satsa på färg. För det känns som att vi är typiskt svenskar, är väldigt så här svarta och gråa och sådär. Men det känns skönt att det är mycket färg nu efter den här trista vintern som har varit. En av färgerna som är väldigt stora i år, det är korall, den korallfärgade. Här har vi en liten kavaj som också som kommer från den danska Market 100. Det känns som en väldigt, väldigt het nyans. Och det ser man att det är fyllt, alltså butiker är helt fyllda med just korallfärgade plagg. Mm. Men när man köper till exempel ett så här stort plagg då, som att kavajen är korallfärgad, vad bär man till? Ska man tona ner resten eller vad? Ja, alltså jag tycker att man kan tona ner resten. Och det är det jag kommer till nu. Det kommer mycket nude och krämfärg i vår. Beige, lite så här hudfärgat, mycket, mycket sånt. Och det är ju en perfekt nyans att tona ner det med. Om man inte vill vara svart såklart. Det är klart man kan köra svart till om man vill det. Men det kan ju vara lite roligt att köra någonting ljusare för att bli lite mer somrig. Sen har vi då, det är mycket 80-tal, mycket mintgrönt. Åh! Oh. Så här har vi en liten jeanskjol i mintgrönt. Som också känns som en väldigt aktuell färg. Och även den här aqua, turkosa varianten. Ja, men det var skönt att se lite starkt turkos. Det vet jag att även Michaela bakom kameran gillar, precis som jag. Mm. Ja, men det är väldigt, väldigt fint tycker jag. Och jag personligen tycker det är jättefint att ha. Jag kör gärna all in om jag kör färg. Sen är det klart att inte alla kanske vill göra det. Men som den här turkosa tycker jag är jättefint att bryta med orange till exempel. Mm. Eller någonting sånt. Så man kör väldigt mycket, mycket färg. Det är mycket i butikskedjorna faktiskt. Väldigt mycket starka färger. Men också de här lite pastelligare nyanserna. Mm. Så jag tror det känns som ett ganska bra komplement att man kan välja lite vad man själv känner känns okej för en själv. Vad hade du med dig här? Den cerisa färgen. Mm. Som också kommer jättemycket i höst. Syns redan nu. Jättemycket den här lite mera ljusa cerisa. Den kommer väldigt mycket. Man ser mycket plagg och accessoarer i just den färgen. Mm. Så det är jätteskoj. Mycket färg och både starka och lite så här ljusare toner. Ja, både pastell och starka färger. Det är ju jättebra. Man får matcha och se själv vad som känns bäst då. Ja, precis. Tack för härliga färgtips, Lina. Tack.